Hi guys, now we're off to Turkey for another adventure, and yeah, first we have to get there, so I'm fetching the boys and then we're on the road. So, and here's my bike again, I'll catch it. So this trip has officially started. Hajar du inte svenska så finns det undertexter till denna filmen. A long trip is often decided and prepared many months ahead. Vacation from work, riding gear sorted, domestic money laundry done, bike serviced and documents gathered. So the feeling when the day actually arrives is a very special feeling, best compared to Christmas morning when you were 7. We know we have the wrapped up weeks of adventure under the tree, but no idea what's in them. Some will have things from your wish list, and some will have Auntie's home knitted socks. On this trip only 3 of the nomads will join. Just before the departure, Seymour found the house he was looking for and had to renovate it with a deadline, so he had to step off in the last minute. Let's go. Hejdå! Var det höger till Turkiet? Ja, det var höger till Turkiet. Our goal for this trip is to ride all the way down to Turkey and make a clockwise lap and then return via Greece and Italy. 5 weeks sounds like a long vacation, but this route had some serious distances to cover. Time would tell. We wanted to get far south as soon as possible, so we started the countryside marathon down through the eastern part of Europe, starting with a ferry and then again aiming for Romania. Beautiful weather again. My baby, just 3 weeks to go. The rain is falling. Jag känner ju bara att är det här vägen till hotellet kan ju inte ha mycket gäster. Så sa vi om Hassans hotell också. Ja. We'll lay a bed of lilies for you to dream. My baby. Jag kallar ju Östergötland. Titta vilken fin line-up här. Tror du bara vägen när det var så fin? Wifi, vet vad det är för lösenord? Slivovica. Through Hungary and into Romania. Hello. Hello. Nomad Sweden approves of this accommodation. Ja. Okej, på väg. Så vi är Ungern? Nu. Ja, alltså jag är ju aldrig beredd. Okej, men nu är det Magyar. The house is a buzz with anticipation for you, you know. From the inside to the outside, the faces here. Vad är det för monument? Ja, det kanske ser inte ut att bli den stora övergången i alla fall. Nej. Det känns lite stängt just nu. Här kommer det något. Det kommer jag, ja. Nej, vad roligt. Romani, salutare. Ja, det var ingen som kom efter med pistol i alla fall. Nej. My baby, just 3 weeks to go. Dags att ta på regnkläder. Jävlar vad det öser där borta. She is resting for a journey to bring
when you're home. And we'll see when the winds begin to blow. Yeah, we'll see you when the winds Into the begin to rain. blow. Yeah, we'll see you when the wind Next. Det är ganska stora droppar också. Romania is a paradise for bikers of all kinds, and if you haven't been there, we definitely recommend going there. We were still focusing on reaching Turkey, but we can't go through Romania without stopping by a beloved friend. But first we had some twisty miles to cover, and Romania is full of them. We asked for something strong and they gave us Zoika. In big glasses. Cheers! Cheers. Cheers, Dragos! Leaving Deva, a few plans had taken form. On our way to our rendezvous with our friend Dragos, we were to stop in Sibiu to plant a surprise gift to a follower living there and then take the Transfagaraşan over the mountain to meet Dragos. So we have left a little gift to a follower. Here behind the station we have some stickers and a buff. So he has the coordinates and can come and get it after his work. So yeah, mission completed there. Har vi Transfagaraşan rakt framför oss in i smeten. Vi får se om vi ser något. Ja, det här blir intressant där. Vilka bär. Jag säger att min... Oj, oj, oj. Ja, Vilken utsikt det kunde ha varit. Så ser den ut. Jävlar, det var halt. Ja, det var det. Ja. Ja, jävlar halt det var. Ja, men här såg man ju dem. Ja, jag stannar bort i huset där och tar ett litet skol på. Ja, det här var ju fint. Det här var ju fint. On the other side of Transfagaraşan, it was a bit more clear. So really nice. Normalt filmar nog folk inte så mycket på denna sidan eftersom de har så mycket film från den fina sidan. Men det är, vi får vårat här. Beautiful nature, but the problem with tourists is this. It's not the locals, it's the tourists. Där uppe är den där statyn, ja. Jag har sett det här stället förut på bilder. Bilderna? Ja. Ja. Han hänger där över. Jävla cool kille. Ja. Han var lite modern stor. Check på björnlistan då. Ja, det var inte björn. Så är en björn till här. Och han hänger lite där. Jävlar, vet du. Han bara sitter och tittar. Ja. Jäspar lite nonchalant. Ja, lite uttråkad sådär. And then we met our good old friend Mr. Dragos. The mighty GR. Welcome guys.
Thank you. Welcome. Yes, welcome. Hi, Stefan. Welcome, guys. Nice to see you. Tony, come on, the big man. Finally back in Romania, huh? Yeah, so great to see you. Incredible, great to see you too. I will do this and that and just follow red leader or black leader. The city center is not so long, so we will very fast get rid of the traffic. Poor people of Romania. Oh yeah. I'm so happy with this country. I love it. Yeah. Now that the job is okay, everything is fixed. Oh, that's awesome. This is the place. Hotel Det är Valentin. restaurangen. Är inte det restaurangen? Perfekt. Fuck those. Okay, so I got this little cozy room now, but I'm not sure how to work this machine, but I'll figure it out. Oh guys, and Dragos does it again. Yeah. How nice. Hungry people from the road. So we must feed them. We took a day off the bikes and let Dragos entertain us in his hometown Mioveni. What a great way to learn the Romanian culture. I lost one. The flow is too much. So 9 meters, it's enough water. I will do like this. Okay. But if they say it's not so, I will go down, deeper. And you can feel also the old house because it's interesting. Electricity with security from rain. This hospitality. But yes, I'm glad for you. Yeah, for sure. Oh my God. Till next time. Till next time, yes. See ya. And then we were going back on the road, trying to reach Turkey by the end of the day. Jag har nog säkert en 30 euro som jag hade lovat. Closing in on the border to Bulgaria. Over the bridge at Rusa. Vi tar den här eller? Ja, det är bra. Nu ska jag bara se så jag har mina grejer här. 3 euro. Kostar det? Ja, det är ju någonting där. En tariff med det. It's always sad to just ride through a country without exploring, but we were eager to reach Turkey and spend the next night there. That way we could ride into the mystic Orient the next day. Okej, nu snackar vi. Now we're talking. Snackar vi Turkiet va? This is Turkey. This is Turkey. Yes. Turkey. Stopp. Ja, kanske. Är det tomt där så kör man. Han vinkar där borta. Han vinkar där. Där. Det luktar choklad. Choklad. Merhaba. Hang on. Passport. Yes. Kamera. Ordu, Ceyhan, Denizli, 43 ve Alyki. Ja, just det. Ja. Okej. Let's go. We are in Turkey and just have the customs to go through. Kör du Tony. Ja, vi sätter hoppan i mitten där. Ja. Faktiskt. So finally we are all the way through Bulgaria police, border control Turkey, and now baggage. They ever had dogs looking for cocaine and stuff. But yeah, all three of us plus the drone is here. So let's go into Turkey and make this happen.
We had just passed the Turkish border, and although the scenery on this side did not change much, our feelings did. We just opened the door to this vast, mystic country, which we knew had an adventure waiting for us, in whichever form it would come. After a long transit through Bulgaria, we looked for a town close by, and we felt immediately welcomed. Haha, and there, welcome Nomad Sweden! The city of Edirne is quite big with its 144,000 inhabitants. Due to its strategic location, it is also claimed to be the most frequently contested spot on the globe through history. But we had other things in mind. Ja, serverar de mjölk kan jag tala om. Ja. Har du sett någon sitta med något glas här? Jag har i och för sig inte gjort. Kunde ni lite grann längre där alltså? Vi ser ändå kolla om vi tar flytta hojarna sen, för här vill vi inte ha dem. Nej. Nej. Men det här ser mysigt ut. Det är jättebra ut. Ja, det känns nära också. Nära till Lörden. Nej. Bathroom. Ska vi ta den sidan eller vilken sida står du? Högt i tak. AC har vi också. Going out for a bite to eat in this old time of Edirne, where the Swedish king called them 12th. He spent some time here after the Bender incident, and he was thrown out by the Turks. I hope we are not thrown out, but we're going out for some food. Turkish money. So now we're at the restaurant, just the first place that looked nice, and we have to get used to some places not having beer. So we have to do with Coke. But yeah, that's the way it is here. And yeah, so now some food here. Thank you. It's 10 o'clock and we can hear the minaret calling. We've been out, we could not get any beer, but then just one street down, they were full of pubs and people and beer and everything, so depends on where you go. 10 o'clock, families are out, small kids, old people, so they are all staying out. And here's our bikes. I need to get out some gas. And here's our hotel, so we're calling it a night. Damn, I ate something yesterday, been spraying the toilet, excuse for the vivid description, but fever and stuff over the night, and I feel anything but good, and now we have to get to the bike, so I can deal with being a bit sick, but I hope I don't get the toilet panic. Yeah, we'll see how this plays out. Firmas in the Turkish. This is the original, and for example, this is the 150 years old, and myself and my family and my wife, we are the biggest firma collectioners in Turkey. Vad fick du det, Tony? Ja, det var någon omelett. Nej, det var ägg med salami. Det så gott ut. Gün içinde getireceğim onu. Oldu mu? Teşekkür ederim. Tamam sorun değil. Ödemeyi yapacağım. Approved by Nomad. Okay, thank you. Very much. Ooh. Mycket riktigt, ja. Det är lite dyrt att bygga med det här, känner jag.
Back on the road with a culture shock in the stomach was anything but fun. Kolla en blå skylt. Det är väldigt mycket blåa skyltar så det. Jag tror inte vi kommer vara törstiga eller allt för länge. The traffic police is very present all over Turkey and you get pulled over a lot. Every time they were just curious and friendly, asking about our trip and naming all the Swedish football players. Okay. Okay, thank you. Thank you. Bye. Bye bye. And these fake police cars were very frequent. Vi är på Trans-Euro-Trail Turkey. Oj! Jajamän. Det är jag. Så det är den där jag åker här. Det är perfekt lagom nivå upp så åker vi ändå tätt för mig idag. Ja, det är bra det. Heading to cross the Bosporus, we opted for the bridge north of Istanbul to skip the heavy traffic. Istanbul itself would need a separate trip to give it justice, without the bikes. Alright, now we're leaving Europe. Eastern Gate. I Asien. Yes. Asien, ja. Så är vi framme i Şile. Şile. Yes. Mad Beach. Hotel eller något? Nej, Mad Ocean kanske. Mad Sea Beach Hotel. Mad Sea Beach. Yes. De springer in och pratar med varandra. Ja, okej. Vi kan köra fram en liten bit till. Ja, det är klart. Tamam, okay, no problem. It's okay? Okay. Thank you very much. Tele. Kan ni betala? Yes. A little morning report. Yesterday was not so fun riding with this post-COVID guy and me with the runs. It's only Tony that is top-notch as usual. And this is what it always like. We sit up and wait for the coffee. We're old men and we wake up early. So we're going to move in again to the mainland a little bit and perhaps find the first little tet trails of this trip. We had some yesterday on the tarmac, but that doesn't count. Yeah, we'll soon be 100% again. All right. On the road again. Continuing on the road, we never had a planned route, but just took the small roads in the direction we wanted to go, based on the current mood of the day. Lite knepigt här kan jag säga. Ja, det gör det. Det är en vattenövergång. Känner vi för det? Den var rätt bred den floden kan jag säga. Nej, det är bara att vända. Ja. We're now in Gerede, where the Tet passes through, and we only did 300 kilometers tarmac today because my stomach is not working well. So 5 fuel stations in 300 kilometers, not to refuel but to use the bathroom. So yeah, but now something fancy. Lite lyxigt och fint. Det var hemskt vad det springs här. Så det var toaletten där borta. Och här har vi det lilla spat. Breakfast time. Breakfast for champions. And breakfast for a champion with stomach problem. 2 new P7s have arrived. I wonder who these are. Italian guys. And to remedy the belly problems, we headed to the local pharmacy. Ja, vi ställer oss framför här då.
trying to get some medics here, but not sure what's happening. And after an interesting sign language talk with the doctor, I got a paper note. I met the doctor and he gave me this. So I'm not sure what. Yeah, let's see. Så, jag har fått en lapp nu. Jag har träffat doktorn där inne och han pratar bara turkiska med mig. Jag tar 2 varje här så. Du stoppar i direkt. Ja, det är ju lika bra. Jag vill, ja. Du har ingen snacks eller något med det då? De var inte goda. Nej. Okay, we have the stomach pills. Now let's get for some internet sim at Turkcell. In order to use internet on my phone, we stopped by Turkcell to get an eSIM with 20 gigabytes, which required the names of my parents for some reason. What I didn't notice about the pills I swallowed before going on the road was this marking on both boxes. When Stefan noticed I was all over the road, we decided to take a long rest and a cool off. Amen. Jag vill ha sin. Also this day was a tarmac belly run, now with the added sleeping pills. But we made it from Gerede to Merzifon. So this city of Merzifon, which is also where the TET joins in. So hopefully tomorrow we can go on the TET a little bit. Tror det är den gatan, va? Ja, just det. Och så är vi ner här, ja. Ja, jättemycket möjligt. Jag kikar efter blåa skyltar då, så sköter ni resten. Ja. Det måste vara här gatan när vi ser ner och kommer vi precis bredvid hotellet, va? Stämmer det? Oh! City from the 6th floor. Over there are the nice hills that we can ride to the TET on. There's a lot of minarets here, so we don't need to set an alarm or anything. The impossible search for beer. No beer at the hotel. We're looking for small clues. Looks like we are lucky after all. We found a tekel shop. Finally. Merhaba. Merhaba, hoş geldiniz. Teşekkürler. But they exist. They produce their own beer and Good. yeah, and we only drink Turkish beer. So FS green one. So Şunlar mı diyor? evet. Yeah. 9. 9 tane. Yeah. And with my stomach getting better, so did my appetite. This needed a celebration. Some liver. Turkish liver, but it tastes really good. Spicy and some onions to it. Perhaps this is a tough start for the stomach, but who can resist this amazing kebab? Gerek yok. What's that? Oj, vilken slägga. Så här är det varje kväll, ser du. And with the mojo coming back, we were ready for some trails. But that's for the next episode. Fueled up, ready to go. Looking at the map, realizing where you are can be a surreal experience. This morning we woke up in Merzifon feeling better than in a long time. Okay, off we go. Today is TET day. Woohoo! First, fuel, water. The mountains just south of the Black Sea is possibly the best area in whole Turkey to ride. We loaded up the TET tracks and rode as far as we could before we set aim on the next town to stay in.
Nu ska vi alltså upp här. Jag vet att det finns kossor här. Jag ser dem inte. Men jag känner dem. Är det fint? Yes, finally we are on the Tet. And the views are instantly awesome. And still we're not on the best and highest parts, but yeah. Currency for life. Ska vi över och så ska vi upp vänster här. Up in the mountain, up in the mountain. Lite dolomiterna sådär med vita stenpartier som sticker fram. Ja. Jag vet inte om grus hade varit bättre. Jag tänker på... Jag ryker ju väldigt annat. Väldigt länge. Ja, jag ser det. Det ryker inte så mycket på er. Nej. Ja, det är rätt skönt. Men det var skickligt fint här. Det var det. Ja, jättefint. Tjusigt, ja. Oj, vad hörde vi nu? Jag hörde när jag själv där uppe lite. Eller? Är människor? Ja, det är det. Den är här, det är den där gången här. Är det högtalare kanske? Ja, det är det. Jag tyckte det var någon stor gapa och tänkte, vad fan är det nu då? Jag ser inte vägen riktigt ibland. Nej. Ja, tjej, det blir ju kokans hett här. Ja, det blir det. Ja, min visar 36. Ja, jag vågar inte titta på den. Jag visar nog 42 är långt. Ja. Having a little stop on the way up to the summit of this mountain, following the Tet. So when we reach the summit, it's not much left of the Tet of this section, but there we're going to head for some lodging for the night. And yeah, try to find something on booking as usual. Has worked so far. Oj, vad stenigt det var här. Fan vad coolt. Ja, det var lite häftigt faktiskt. Ja, tjusigt. Albanien var lite skakigare, visst var det det? Ja, det var större grövre sten. Ja. Nu är det rullgruset borta i alla fall. Där uppe ligger det. Här har vi kossor. Kossor. Jag var på varje fall med friskt och skönt. Ja, här var det skönt. Jag måste hoppa in i ett kylskåp. Ja. Kylskåp. Oj, här har vi björnar så vi får hoppas. Jaha, det är hundar. Ja, de har... Björnar! Jag såg lite skit efter det. Fan, var det björnskit eller var det? Ja, men de är ju stora som jävla björnar. Ja, det är sant. De var inte så jävla bra sommar. Sådär. Hello.
Ja. Vad är det de är på med? Jag tror de ska här. Ja, herregud. Det här måste ju vara stan då, eller? Ja, det är ett litet samhälle helt klart. Permanent ställe. Eller så är bor de bara här när det är betestider. Ja, men vintern måste ju vara för jävligt jobbigt. Ja, back to civilization. Frågan är om jag ska göra en snabbsväng till ett tekel och ta med oss några. Ja. Chansen är väl stor att det inte finns på hotellet. Ja, det är ju. Det var en jävla transportväg, va? Men, ja, har ju, han markerar ju varning här bara för att se om vi kan dra förbi den här. Ja, men det måste det ju vara, men det ser ju lite märkligt ut. Ja. Eller har man grävt ur någonting och nej, vad fan kan inte slänga upp alla hela de grejerna? Nej, det känns inte. Nej. Oj jävlar, vad mycket bös. Har du knackat in i den? Nej. Så du har det där i, tycker du? So one pair of rain pants. Böset där. Böset här. Det vore ju kanske bäst när vi rullar framåt. Ja. Annars får vi rulla på. Så, nu kan du köra. Så, nu. Han kommer att komma nu. Nu är det. Hungary. Victoria. Yes. From Sweden all the way and around and up. Så, utkik. Ja, det är skönt. Det är skönt. Snart så vi får det skönt som vi Oh. He's exhausted. He carried both our bags up. There are 25 kilos in total and he carried them 3 floors. So he insisted, but he didn't know. So he's in the bathroom panting. Oh! Jag har ju den här grejen på. får du fan vara med, va? Ja. Skål och välkomna till någonstans mitt i, vad fan vi är nu någonstans. Ja, någonstans där vi ska vara. Någonstans där vi ska vara. Och det var gött det var. Iskall också. Ja, verkligen. It's fun with the differences in culture. So in Sweden, at 8:30, everybody is in their house and eating, watching TV and don't go out. But this is Tuesday night in Turkey, in a small village. Everybody's out. That's great. Eating. Not sure the name, but some sort of kebab, bread, bulgur, and some really nice spices and vinegar and things. Goody goody. Time to move again. From this cozy little town called something I cannot pronounce. Mesh intercom on. Open mesh. Channel 1. Nu då? Välkommen. Då kör vi. Yeah. Någonstans. I don't know where bara.
någonstans ja. Ut ur stan. Och döst. Şebinkarahisar. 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 Där är vi. Ja, vars. Ja, det är lite prärien över. Ja, det är det faktiskt. Rocky Mountain. Ja, säkert ihop en gång. Samma bergskedja en gång i tiden. Här kan vi kolla lite vad som fanns här uppe. Då kommer vi upp på platån här lite. Så här kan vi smyga på stan som vi ska anfalla där nere. Det är verkligen byggt ut för stupet här och det rasar ner lite också. Titt som där. Jag slänger ner kobajset där. Ja, det är det. Ja. Det var ingen landslide. Nej. Det var en bajsslide. Eller bred om bara. 2160 meter. Vi kan ställa oss på andra sidan tror jag. Vi har lite utsikt. Kom. Ja. Det kan inte åka dit upp. Jo, det gör vi. Ja, det gör vi. Go, go! Ja, vad djupt grus det var kanske. Nu så. Hela vägen eller? Ja. Det är en bete. Ja, det är ju lite bit, det är klart. Fortsätt kör ni. Det är lite brant det sista där. Vi har en klättring där för att komma längst upp. Vad säger du Tony? Det är sugen va? Ja, för mig går det bra. Ska vi prova? Vi tar det här. Jag är så svårt att ladda batterierna. Jag gick med in. Vad sa du? Jag hoppar ju in naturligtvis. Ja, just det. Jävla ringan då. Wheelie-kontrollen. Ja, visst. Ja, när det blir för brant så. Jag har ingen bränsle kvar sen. Nej. Värsta vi sa ner sen, det var väl det som här får duga. Även lite när jag står lite bättre här. Ja. We thought we took a shortcut. It was a much longer way, but very rewarding. Look at this. Ja, vi får öppna grinden här. Ja. Ja, just det. Det ser ut som två grinnar mitt för varandra och så... Ja, det är fik. Och ni vill ha kaffe? Te? Jag är rätt nöjd. Ja, det är jag med. Har du en slant? Oj! Jag har slängt skräpet på golvet. De hämtar inte oss ofta här så att de ligger vid bredvid. Nej. Det är som en Lidköping. Det är bra det. Staden bland molnen. Coffee and Turkish delight time in some village. I haven't checked what the name is yet. Vad smakar det Tony? Sött.
Det är... Känner bara sötma. Sötma? Mandel kanske var lite. Det här blåser molnen förbi. Gamla, unga och turistbussar och... Vad menar de här då? Det är vägval. Ja, det var konstigt. We had a rainy forecast ahead and the fog got really thick at altitude. This was a dangerous situation because the big trucks did often not see our small taillights in the fog. We decided to spend the night at a hotel nearby. Ska vi bo? Ja, det ser fint ut. Han åkte en lagom till. Jag tror det kan vara här kanske. It turned out to be a place where people come to eat meat. Lots of meat. Buranın ustası bunlar. Çel ustaları. Rice potato after 5 minutes. Nom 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 nom. We have tavuk chicken, lamb, kebab. Ja, det har köfte och lambracks och så. Ja, köfte. So another day on the road. Should be Tet time, but these are the quite tricky mountains and the weather looks like this. It's going to be rain. It's a rainy, really rainy period in this north Trabzon area. So we probably won't go on the Tet, but we'll do the 915 from the coast and down because that's an easier road and still spectacular. Hope to see something at least. Yeah, on the road again. The Tet runs east in the high mountains and continues south in the famous dangerous road, D915. Due to the weather up high, we decided to go low in the valleys and hook on to D915 from the north. This was on our must-do list. Who has the road? Jag ska se här. Jag har en väg, men jag tror han visar mig en hel väg här. And the friendly police were ever present. Okay, thank you. Nej, jag tar på mig handskar grejer. Det får ni vänta på mig. Jag tror för fan det. Han hade sin jävla patta där, vet du. Ja. We're on the D915. The D915 is a famous road going south from the Black Sea in the Trabzon area. One section of the road is tributed as the most dangerous road in the world, and this we could not miss. Här går de gummorna. Yes. Hämtat helvete i kökspanna. Traskat här i alla år. Ett hus, eller ja, någon sorts station. Nu blir det grusväg. Och lite branta sidor. Nej. Här har vi snart G också. Ja, vad trevligt. Ja, det är säkert välbesökt. It was good? Just be careful on the place side stones. It's slippery. Okay. So, yeah, I'm glad we met you here and not up there. But go. Never more, you know that. Kanske kan sitta kvar. Or the most dangerous road in the world, but many claim that.
but in the worst weather, no view at all. But what do you do? So we're here in not the best weather, but we're at the top of the climb in V915. But it's beautiful in its own way. Lagom kyligt. Ja, jag fryser inte. Nej, inte jag heller. Det kyler ju, men man sitter ju inte och huttrar. Nej. Åkandet håller den varm. Men en halvmil till så kanske vi börjar se bättre. Ja. Det är skönt att slippa det här fukten. Ja. Borg där uppe. Ja. Och ny borg där uppe. Ja, just det. Men på andra sidan berget nu och allting de får inte samma regn här. Allting är mer låg växtlighet och utbränd. Hotel Bayburt. Ja, men det är här. Ja. Ja. Jättebra. Come on. Bayburt. Bayburt, cheers. Bayburt is an old medieval town on the Silk Trail. Even Marco Polo visited here, and you could imagine the caravans coming over the sandy mountains. Rullar vi igen. Nästa stopp. Dark Valley. Men först lite tank och biltvätt. Är ni med? Ja. Jajamensan. Får gå åt andra hållet, vi kommer inte över det annars. Okej. We set off west again, exploring the ever-changing landscapes. Our destination this time was to get close to the Karanlık Canyon, which translates to the Dark Valley. Den var det fion på. Ja, mighty penis. Lite market. Detta ska vara ett enda ställe bara. Se. Lite skuggigt, jag tänkte kunna parkera hojarna. Här har vi lite skuggigt. Unlu market. Dyksyn och här. Ja, precis. Har vi plats alla här? Ja, jag tror det. Ja, det ska kunna lösa. Så bara låta en kärring gå i första sidan. Köp på den. Här hittar vi en tekel en gång. Du har en speciell förmåga att hitta tekel, Stefan. Vart har du den? Här kommer den. As we needed accommodation in the region of Dark Valley and could not find an easy way to book, we got assistance from the locals. Sorry, here, bugün? Yes, Yes, bugün, yes, evet. sir. Bugün için gelecekler. Motorcu bunlar, motorla geziyorlar, geziciler. Bugün dolu mu? Yer yok. Belki orada kalacak başka bir yer var mı? Där ligger du. We are having a spectacular ride on the way to Kemalye.
and there we'll stay at the place where that Turk helped us to book the hotel, and then tomorrow we'll go to the dark valley. So orkar resa på mig. Hej då. hello foreign. Arrivo. Ja, det var god körning. Ja, det var fin körning. So here we are at the hotel in Kemalye. One room for 70 euros for 3 people with this great balcony and FS, and most of all this view. Our bikes. Vad är det du häller du? Ja, det är vatten. Ja, vi måste spela ut kolan. Den är alldeles för koncentrerad. Den är så jävla stark. Det blir så. Before leaving this place, we had to make one of the bikes even more beautiful with a Nomad sticker. With the owner's permission, of course. Ja, men då så. Då åker vi till Canyon. Hörnivecka åker vi till. Se så fint det är här. Oj! Kemalye. Var slut på det då. Ja. Men det var en av de trevligaste och det finaste byarna tycker jag. Ja, riktigt trevligt. Ja, till allt. Oj, den kan ju ramla ner på oss. Då är det definitivt slut. Det här går Robert känna. Det är inget bra ställe att stå still, Robert. Är det inte? Nej. Nej, du har ett stort jävla boll. Och det är mycket sprickor överallt. Oj, helvete, det hänger stenar där. Bara lite otur så... Nu ska vi se, vi ska fortsätta här längs med tänker jag. Åt på egen risk står det. Kan du turkiska helt plötsligt? Ja, men vissa saker tycker jag är jätteviktigt att lära sig. Ja. Det är precis lika farligt som dödens väg. Ja, enda fördelen är att jag går och ser vad som händer 7 meter framåt. Får ta svängarna lite varligt. Ja, jag vet inte vad som kan dyka upp. Eller vad som kan stå där. Gamla ko. Det är nästan som att köra någon theme park ride där ju. Ja, det är lite så. Spännande. Nu ska vi alltså inte ut genom det hålet som lyser först utan i det andra hålet. Det är guidens råd till galaxen. Ja.
place, what a ride. Håll dig du där så. Här ser ut som vilka vidder. Ja. Ja. Jo, men det här följer nog vägen som den ska. Tuki. Ja, nu kommer vi till nästa parkering. Ja, nu stämmer bilden. Det känns att det har börjat bli lite mera... Nu ser vi ner. Ja, så. Ja, så var det. Ja, det var ju parkering tidigare där. Där killar. Jajamän. Eagle Cave Hotel. Ja. Vi får ställa oss där så länge då. Ja, vi hade ju våran plats där sist, så vi tar den. Coolt där. Okay, from the top. From the other, okay. Yeah, Okay. I need your passport for the registration. Perfect. Do you have beer here? Beer? Yeah. And wine? Yeah. Are we For satisfied? now or later? Maybe beer now? Yes, a beer now. Beer now. Okay. Yeah, Because Okay. very hot. Okay. Sugen på en öl eller? Absolut. Självklart. FS. Lokal Cappadocia, Meldot. Melotten då? Meldot, lokal Cappadocia. Den känner vi ju igen. Och sen kan vi nästa video. Cabernet Sauvignon, Cabernet Sauvignon 2018. Får vi höra det nu Tony? Måste ju. Smakar bra! Stefan? Ja? Det här ser ut som hemma hos dig. Ja, lite så under min diskbänk. Faktiskt. Ja. This morning we woke up in one of the most famous tourist locations in Turkey, Cappadocia. The history here goes deep, but for the general tourists it's known for mainly three things. The unusual landscape of eroded lava rocks that produced these fairy chimneys, although we had a different name for them.
the amazing cave homes and churches carved out of the soft rock by the early Christians hiding from persecution. And of course, the daily sunrise balloon flights, which is an amazing sight every morning. And the epicenter of Cappadocia is around the town of Göreme. A little excursion. Hello. Into Cappadocia. Det finns många caves här. Ja. Cave-ins. Not cave-ins. We chose to spend an extra night in the Eagle Cave so that we could watch the balloons take off before sunrise. But first we had to scout the area for a good spot. Ja, det är gott. Oj, jävlar. Oh shit. Ja, det händer ingenting när jag känner fötterna ute, det bara försvinner. Ja, det är som att doppa fötterna i vatten. Det mår filter bra av. Jajamän. Att du har dig lejt svansen. Oj, en ser ju när det bär iväg. Dusty ride in the Cappadocias. In Cappadocia. And yeah, we hope to go out. I think it's over there. Sort of the penis area. You get what I mean. Cappadocia. Här tror jag man kan köra lite hur man vill. Här ni pojkar. Här har vi ju våran dickpick. Lite foto här någonstans kanske. Ja, vi kan ställa oss där uppe där så tar vi på hojen och dicken där så blir det ju perfekt. Här är en fin bild. So this place is just full of small trails that they use for off-road tourism and stuff like that. And it's okay to bring your own bike and just ride around here, wherever you want. There's some steep climbs and yeah, fun riding too. Rätt coolt med grottorna här uppe. Ja, jävligt häftigt. Det är sandigt och så blir det stenigt. Man kanske har någon timme på sig imorgon när man ser att det håller på att eldas och grejer. För jag menar, att fylla en sån där jävla ballong tar ju en timme. Ja. Man kanske kan se vart de är lokaliserade så att säga. Ja. Det var inga små melodier. Still, spending the night at the Eagle Cave is an attraction in itself, watching the sunset over this amazing landscape. Having dinner on the rooftop, watching the rocks, houses and caves sharing the same space. And tomorrow, we set the alarm at 0500 to ride out and watch the balloons before sunrise. And hopefully a few balloons, eh? Ja, du vet, de åker rakt ut här. Ja, det gör de. Ska vi åka och kolla på grusplanen och se hur det ser ut eller? Ja, det gör vi. Ja. If you want to be in the middle of the takeoffs, you should find this road east of Göreme.
It goes north straight as a pencil, and small roads branches off like a tree. The balloons take off all over this place and you can't miss it. I'm not sure if you can hear me, see me, but I think you can hear me. The sound is the big fans blowing up, filling the balloons. There's balloons everywhere. And we are at a perfect spot to be amongst the balloons when they rise. There were many balloons, but perhaps even more wedding couples and photographers chasing the mandatory balloon wedding photo. So now the Cappadocia experience is complete with the balloons. Now we can move on. And now we said goodbye to the Eagle Cave hosts and set off west again. We made a little detour to ride along the giant salt lake, Tuz Lake, and then west until we got thirsty again. Oj jävlar, det lutade. Ja, det lutar lite. So this was Tuz Lake, 80 kilometer long salt lake with the part that looks like water is 38% salt. So, but the stretch that we just passed is just pure salt. So now the aim is to lower the salt percentage in the water, go down to the Mediterranean. So transporting, see what we can see along the way, but the goal is dipping in the Mediterranean. Spend a few days before we continue. Yep. So cool place, but it's hot, about 35 degrees something. Han lär ju ryka på rätt gött. Ja. Får man väl säga. Och lite damm. Det är inte så farligt. Turkey is a huge country, and many of the stretches were hours of desolate roads, but this added to the feeling of adventure. Fattar jag ju. Jag var ju fullt ös i den här lilla byn. Byn är en stad. Hotellet nu då? Där har vi foppatofflor. Ta Hansen. Det ligger ett längre fram. Så ligger här nu. Jaha. Vi ställer oss här då. Här, ja. Det tycker jag låter alldeles utmärkt idé. Utmärkt. And in Akşehir, this was the place to go to get some traditional Turkish kebab. Här har vi lök. Wow.
And by now we got eager to reach the coast, so we pushed on. Fy fan, den börjar bli för gammal för det mesta. Ja, är det BIM som gäller eller så åker vi bara? Ja, det är ingen som har hittat berg. Det är ingen som har hittat någon bättre väg utan vi kör eller? Ja, vi kör. Ja. Det är en stor sträckelse inleddes som en onsdag där polisen, allmänheten och mannen själv deltog. And of course, the police. This time they had their hands full, so they let us go again. From Akşehir, we crisscrossed the landscape and found an interesting place to stay overnight. By the lake Salda. Se dig säger Ola. Ja, det här verkar knepigt. Ja, det verkar väldigt knepigt. Ja, nej, det är så svängt där nere. Ja, så var det. Jag såg förbi, han vet inte vad han ville. Vad händer här nu då? Ja, det här ser konstigt ut. Det är jätter där fan. Eller? Ja, det var jätter. Jätter, ja. Precis. Salda. Lake Salda. The Salda Lake is a big crater lake, and its white sand is often referred to as the Maldives of Turkey. Ja, vi ställer oss här. Entrance har vi här framme. Jag vet inte. Men här har vi en chateau. Ska vi bara byta om lite snabbt och gå och ta nu eller? Ja. Jag hade tänkt att ta en bild men det blev video istället. Alltså. So this is Lake Salda. It's a big crater lake and it's full of minerals and stuff. So people come here to treat skin stuff. I think it's like the old 80s movie Cocoon. So I'll jump in and see if I'm rejuvenated when I'm back up. Look at the sand. It's just white, which is good because I can take my shirt off and I still look more tanned than the beach. Precious. They stole it from us. It was fresh. It's the deepest sea, one of the deepest, 200 meters deep. So it's nice and fresh in the water. Now, 20 years younger. It's nice with the temperature being normal in the mornings, waiting for breakfast. And so next step is to go to İzmir or Çeşme to get the ferry over to, I think it's Ios. And from there over to Greece and moving on. Loading and unloading the bike. After 3 weeks on the road, we did this in our sleep. We left Lake Salda and headed for the ferry in Çeşme over to Greece. And we wanted to chill out for a few days and thought Greece would be an easier place to find lodging by the beach. Be careful. Turkey car is driving. Be careful. Yeah, good. Good. No, I know. Aha. Be careful, okay? Yeah. It's nice. Hur går det med... Så, nu är jag på väg. Det är inte bara så att du går på villovägar här. Nej då. Inte jag. Här har vi då första kontakten med Medelhavet. Mediterranean Sea. Booking a ferry the same day and have a cozy, comfortable trip over to Greece was our plan. Or so we thought. Getting ferry tickets was not the easiest, but now it's done and we have tickets all the way to Greece. So it's customs, leaving Turkey and then board the ship.
So that's the little boat we're going on. It was with a feeling of gratitude we watched the Turkey flag and coastline as we sailed away. Until next time. Där kör vi. Ios alltså. On the ferry to Piraeus at Athens. Outside, 8 hours in the dog compartment. Where we belong. Where we belong. So it's going to be an interesting ride. We left Turkey from Çeşme to Ios and then the 8-hour adventure class trip to Piraeus in Greece. With several minutes of sleep, we rowed ashore, eager for a real bed. Gå ut till vänster. Så det är. Ska vi se då? Ja, nu är det ju fan kaos här. Ja. We decided to find the closest possible little paradise and spend a few nights there to charge up. Det ser så tjusigt. Och där ser vi en riktig serpentinväg upp grus där. Ser ni det på bergssidan? Ja, vi ser det. Det är morgonjoggen där fast med hojen. Vinkeln ner och så går vi perfekt in för landning på stranden där vi ska bo. Only 90 kilometers away, we found a place by the beach in the village of Alyki. It was unusual to check into a hotel at 9 o'clock in the morning. When at sea, by the sea. This was a small, calm paradise to chill out. Almost. We left Turkey and the minarets. They shouted out the prayers. And now we're in Greece. And we thought it would end. But now it's the fishermen shouting out the daily offers. 5 times a day. So, 3 days of chilling, swimming, eating, and resting, and now we're ready to go on the road again. Up to Igoumenitsa and over to Bari in Italy, and there we will start some fun riding again. So, yeah. Let's go! Ner på stan. Se vad som händer. As the next goal was Italy, where we had places to ride and people to meet, we headed for Igoumenitsa, where the next ferry awaited. Surely a more comfortable ride, we hoped. Oraklet i Delphi, alltså. Ja. Ser inte så mycket. Nej. Men bilar är det. Tänk efter nu. Ja, känner du igen det här Rita? Ärligt talat, där vi stod här, vi fotade. Men vi åkte ju inte till Delphi, eller gjorde vi det? Det måste vi, för det här känner jag igen. Det här har vi varit. Precis här har vi stått. Du fick en jävla... Vad var det för insekt, tro? Och så stack den dig i nylle. Ja, jag jävlar, den noterar jag inte. Jag jävlar i det. Vi ser det här, fan vad det är. Jävlar!
Timos, här har vi Specialty Coffee Blue Mountain. Kan det vara något? Det kan vi toppen. Det tar vi. So here we are in Igoumenitsa, waiting for the ferry to take us to Bari in Italy. We had a nice ride, except for Stefan, who got shot in the face right there by something, stone or a big insect. So yeah, another deck camping experience awaiting us. So here's the next ferry, take us to Bari, Italy. We hope for some more comfort this time. We have a bed number on the ticket, so I hope that's true. But we don't have high expectations. Mayhem! Mayhem! I know. This is bloody insane. Before heading to Bari, the ferry stopped by Corfu to pick up a full load of hungover teenagers. Ska se om man kan komma fram här. Chaos hela dagen. Nu ska de få se på fan. We made it out of this chaos. So now in Italy we plan to take a week and just crisscross the country between sites, trails and people to meet. Wine. Nu är vi väldigt nära kan jag säga. Nu ser vi ut på det slippriga helvetet igen. Jag kom ner för svacken här för att skulle bromsa in, men det gick inte. Jag bara kana. Fortsätta alltså. Jag bara hoppas på att det inte kom någon bil. Jag ska ställa mig. Nej, det blir bra här. We did not get far today. We ended up in a place called Rio in Velture, something like that. A small cozy village. Only 130 kilometers from the ferry. We need to catch our breath again. Nu blir det bra. Nu kommer jag bara försvinna. Italienska mormorsalvan. And now, poof. Bright lights. Yeah, so we're leaving this little town and heading up for Vesuvio, Pompeii, over to the ACT for a while, and yeah, slow down, explore, have fun. Går det en väg igenom där? Ja, det ser ut som det går rätt genom huset. Jajamensan. Snart uppe på 1000 meter. Ja, de är fan inte noga med att flytta på sig heller. Nej, de har ju sina små horn att stångas med. Sving så. Det är läckert. Ja, det är det. Coolt. So we passed the touristic packed
Amalfi Coast. And here's now on the other side of the mountain the volcano Vesuvio with Pompeii just below there. Ah, come back. There. So Pompeii, other side is Naples, the ocean. Nice view. Not so keen on going into the city, but we'll pass that and find a place to stay. Oh yeah. Skål på er. Heading northeast to the start of the ACT, Adventure Country Tracks, yeah? So it's going to be a bit of rain today, so let's see what happens. They threatened us before and it never happened, so let's see. Men nu är det torrt och fint. Ja, nu är det kan torrt. Du gasa? So, yes. Full please. Card is okay? Yeah. Och regnväder. Det är väldigt lokalt. Det är för fina byn. Man kan titta på annat. Ja, om man får titta på gatan. Ja. Det var roligt. Vi skulle kunna ställa oss någonstans en stund och vänta och se på när värsta går över. Ja, det skulle man kunna göra. Det vore lite kul att göra en riktig slow-mo när ni kommer genom ett par pölar så att vi får en country tracks. Oj! This is the last frame of video that we got from our Skydio drone. Suddenly it just disappeared in mid-air. Var är du? Han kanske flög in i en liten buske eller något. Och så trillat så batteriet åkte ur. Vi får nog kolla lite. Vi har med. Jag på att trampa ner. Det hade varit jobbigt att ta sig upp. Det ligger ett skelett där nere. Nej, det gjorde inte. Men hur långt ut till sidan kan han gå när han kör follow? Där den. Ligger den? Hade den kraschat? Han är lite trasig kan man säga. Helvete. Han både bytt dackor och vinga. Antingen så har han tappat batteriet under flight då. Ja. Det har en vinge. Vi har ett SD-kort på den lilla turen. Ja, precis. Har vi något i alla fall. Och det batteriet då tror vi. Det var färdigfluget. Ja. För en liten stund. The only possible explanation was that it dropped the battery in flight. So, no more drone shots in a while. Helvete! Oj, här var det fint. Fast, nej, vi skulle inte köra här fast det var så fint. Nej. Ja, det här hade varit fint med drönarna också. Ja, det. Men den behöver lagas. Och lära sig lite hyfs. Oh. Buongiorno, grazie. Duktiga bovar. Hej Doggy, hur mår du? Så ja, nu får du springa i vatten här.
Ja, oj, oj, oj. Ja, och så kör vi. Häng med nu då. Jag satte aldrig ner fötterna. Oops. Du löser min väska, känner jag. Alltså, ja, det är din tröja med röda. Oj, jävlar. Oj, jävlar. Om inte andas så ser vi. Och där har vi L'Aquila där vi ska dricka lite vin. Så, hade ni inte fått nog trodde jag. Ja. Det är fan. Det här känner inte jag igen det där. Inte jag heller. Har ni fått vin? Ja, hon kom och hon gick. Hon kom och hon gick. Ja, vi kollar på flaskan, men det måste ju smaka bra! Det här hade aldrig hänt. Alltså det är bra vin på en pizza i... Men det här var bra. Vi får se nu efter pizzan hur det går. Det var lite knussligare än... This was a shortcut to the hotel, which was a lot easier to squeeze through before we had dinner. So the next day continued on the ACT and the very much awaited meeting. Engines ignite. Look at this headlight. Oj, det luktar gummi. Ja. Haha, jag kommer ut först. Today's goal was a meeting in Bologna, but the way there would be spectacular on the adventure country tracks and then through Tuscany. Italien det faktiskt. Alltså italienska flaggor. Ja, och fina byar. Då ser man det. Hej, hej. Det regnar eller rinner vatten. Ja. Det ser ut som det regnar. Morgonspolningen. Morgontoaletten. Oj, nu är det någon annan flagga här. Är det Tengil? Ja, det blir jag lite osäker då. Salaria? Eller rakt upp? Så, nej, men vi åker rakt upp. Hejsan lilla tjejerna. Och det, hej hej. Buongiorno. Buongiorno, signorita. Oj, vad han så bister ut. Ta fram din lilla. Ja, det känner jag kan bara följa med här. Ja. Ja, lite var ju att hålla sig i kanten är det ännu bättre. Ja, jag har tappat lite luft i alla fall har du gjort. Har du det? Ja. Lite mjukt ut i alla fall. Ja, i fram ja. Ja, jag tyckte det, men jag inte... Ja, men jag känner. Men det är ingen fara. Nej. Okej, vi kör. Säg till om du vill pumpa eller något. Pumpa. Pumpa. Nu blir det tjusiggrus. Jävlar, det här kommer bli blött. Shit. Kolla hur det ser ut. Oj. Det här draperiet som går ner. Oj, så det blixten där eller? Där kom det en blixt. Some showers. Oj.
we do not want to go in there. Already had a shower this morning. This lightning and thunder. This is Africa, a mangrove-covered island near the mouth of the Congo. It's home to a remarkable and very revealing community of a different great ape, chimpanzees. Och solen och värme. Ja, vad skön sol. Ja, fy vad skönt. Det var blött och kallt förut. So, waking up in Toscana. Today we go to, we will wash the bikes a little bit, then we'll go to Bologna, San Giovanni to meet up with Gianpaolo Mucci, who made the bash plate that I have, and Simone from Prototype Team, who made the rally tower. So it will be awesome to meet those guys, the maestros. So yeah. The sound is I'm drying the boots. They smell like some fungus experiment. Having the extra fuel bladder was a great peace of mind during the trip, but I never used it. So it was time to mix the Turkish fuel with the Italian. Nu sjönk värdet på min tank ganska rejält. Eller höjde du värdet? Nej, det är turkisk bensin det här. Here's to the broken man who stood and walked when he heard you can't. 'Cause it shows me that faith is more than sight. Here's to the wandering child. So we are approaching the workshop of Gianpaolo Mucci, who made this skid plate. And there we'll also meet Simone from Prototype Team. So it's a great opportunity to meet these awesome creators of motorcycle stuff. Ah! There he is! Hola! Alright! So we're here. Is Gianpaolo here also? Maybe. Maybe. I have to check. I was in lunch break. Okay, okay. Hello. Oh, and there is yours. Nice to meet you. My bad, sorry. Paolo. Paolo. Look at this. This is the fun place. It looks nice. Ah, this is the World Raid. This is the event for Okay, so you are fitting the new, yeah, and nice decals also. Yeah, well, decal motor is doing spin. Yeah. Star for 7. Ah, yeah. I don't know the name in English. They did the Dima in Italiano. Ah. And this is Yeah. So it shows on the wrist. Oh yeah, the KTM. Yeah, I don't know if very well put in production. There are a lot of bang bang work. Okay. Here they go for some wine, as usual.
Aha, vi syns sen då. Hej då. As a big surprise, Paolo offered me a new bash plate if he could get my old version one plate. I accepted, of course. Vai, vai. Dalla felpa forse abbiamo solo quella per il flamenco. It's getting signed by the maestro himself. Si vede benissimo. I also met Simone Giotta from Prototype Team, who makes the rally tower I have on my bike. Also a great artist in his work. Yes. Nice meeting you. All right. See ya. Is it okay here? The trip is coming close to an end. Today we are just heading towards the Stelvio Pass and going north. So no destination set, just we're going in one direction until we feel like grabbing a hotel. It will be cold on the Stelvio, 2-3 degrees. Yeah, my bike looking awesome, but a bit strange to see it silver again. I'll fix some decals when I get home. Nu är det svårt att hålla isär dig, Tony, härifrån han. Det har jag svårt att tro. Ja. Ni har ju samma färg på cyklarna. Men de har lite breda lödder. Ja, de är lite... Fan vad bred hojen blir. Ja. Ja, vad är det som händer? Vad är det som kommer? Det kommer ett tåg. Men var? Där. Jaha, Det är en spårvagn. Det är nästan lite indiskt. Ja, faktiskt. Man undrar vart fan kan det dyka upp ett tåg någonstans? Jo då. För gränsen var ju extremt nära. Men den fan ställ vi och lägger så jag stannar till lite här. Jag var så nyfiken nu så. Blir du ställd vid? Ja, vi är på väg in i Ukraina igen. Ja, jag vet inte. Det står att vi ska ha 7 mil kvar till toppen på Stelvio. Okay. Kan det vara så? Det kan inte vara 7 mil resa inte. Det var ju bättre väder i Italien där med. Ska vi bara blåsa bilarna här, va? Ja, men det är väldigt naturskönt. Naturfint. Oj, vad händer här nu då? Ja, det vill de. Är det återvändsgränd? Va? Street. Vad fan så? Vad menar de? Ja, det kommer tidigt snö över Stelvio. Tunnel, tube. Schlossen closed. Maintenance work. Jaha, och vad gör vi nu då? Vi får vända och åka till oss. Hello, we're at the top. Ah, där måste vi sätta våran klippa. Sticker time. Oj, den ena Ferrarin efter den andra Porschen. Ja. Ah, läckert. Phone connected. Mesh intercom on.
And after Stelvio, we just set the compass north, heading for the ferry in Kiel, Germany. We were ready to come home. My baby, just 3 weeks to go. Ja, då lämnar vi den lilla italiensk/österrikiska byn då. Det var mest känsla av Österrike faktiskt. Jaha, jag var ju uppe med ett litet ställe. Det var det. My baby, just 3 weeks to go. Your mother singing softly to the music playing low. She feels kaffe och grejer. Ja, jag menar Germanica. Det är väl där vi ska åka. Nej, längre bort då. The love for you is as deep as the sea. You have my word as the earth, as the sun, as the water. Om man skulle vilja sova på golvet så är detta en bra korridor. More exciting than this it will not be, I guess. So, signing off. Trip done. Så ljust och fint att vara här då. Ja. My word is love. My baby, just 3 weeks to go. The house is a buzzing with anticipation for you, you know. From the inside to the outside, the faces here, they glow. Girl, you're welcome here. It's more than you know.